Suka. Suka. Suka bag. Suka bag. Suka bag. Fan, jag ska slå mina kontroller och kolla om det. Kontroll, jävlar som jävlas. Så vi inte blir det då. Fan, jag vet inte. Vad var det? Fan, mina bilen. Ska ha bilen för landet. Jävlar. Flyger omkring igen. Jag kontroll och jävlas. Kan inte gå framåt. Utan allt flyger runt. Kolla, kan inte gå framåt. Får du gå framåt eller framåt så snurrar allting runt. Bilen som står kvar här. Som jag vann igår. Jag vann den där färgen vann igår. Och jag sa den kvar. Jag sa den där. Jag har lagt lyckor vidare här. Nu fick jag den. Så kul. Kolla. Jag kan inte gå framåt. Vad händer? Jag kan inte gå framåt. Snurra runt. Bara snurra runt. Jag kan gå framåt. Stolpskott. Mjukstolpe. Stolp. Det var just de som kommer in här bara. Snart. What brings you in today? That's to do the trick. I'm going to go. Vänsterspaken gör samma sak som högerspaken. Liksom, jag kan inte gå utan att snurra runt. Det rör inte. Helt knas.
Mentre Spock io stavo con Spock. Non si lega poco, non trovo la cosa, lega poco. È appena mica. Fast cosa lì. Come un tema di... Aia Spock, anche se me. Che se me ne sbocca. Come io sono. Ex che non è l'aria. Purple alien. Purple alien. Nose outfit. Vad händer här då? Spånet är sin. Nose. Hey, what would you do if I told you I know where Carrie McIntosh is, huh? Carrie McIntosh. If we can find her, we can bring her to the club and everyone will know about it. Okay? We just gotta figure it out from her Snapmatic post. Here, let me send you one. All right. See you. Next guy, right now. Macintosh. Get it.
Is that guess? Hello. Night we should never go to the hotel. What's the issue? He's a shop of the. He's here, he's a little bit. Come on, baby. Concert. Concert. Let's go. Let's show our hand out. All right, let's go. I've been rushing yoga all day waiting for this. Show that, baby. Are you on Snapmatic? My snaps are legit. Like, show that, carry back. For so many brands now. It's weird nobody from Fizz is following us. I texted them. You'd think three or four paps would be helping us.
Inside, opposite of me. Oh, the palace. Didn't think it would be in this part of town. Thanks. You should follow me on Snapchat. Here we go. It's amazing! If we can get her to post from the club on social media, do you know how much that's worth for all of us? Does my hair look right? Yeah. Henry McIntosh. It is the one, the only, Carrie McIntosh! Sì, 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 sì,
Nej, han har glömt. Utkickar. Och tillbaka. Jag hann precis, jag kom precis in och sen skulle jag åka iväg och sen åkte in i stormen. Kom den också? Andra vibrar. Jag är inte. Vad är det då? Rockstar kickar in mig, kickar in mig. Hugga Rockstar kickar in mig. Hon kickar in mig. Jag funkar. In igen. Come back. Funka. Vad fan, två Jerika. Jag två olika Jerika. Kan jag det? Vad då? Kommer inte ihåg vad jag har någonstans. Försvunnit. Spara in den här. Spara in den här. Jag sparar här någonting annat. Den är kvar. Åh. Och så var det också. Det gav mig.
Non so niente. Non so niente. Non so niente. Drift, non so niente. Music. Non so che spola. I don't usually dress like this. They make us wear the clothes. Sport. Why does someone always come in just when I'm about to take a break? Clamped. Vita direct. Vita direct. Spring the other. Hi. What service are you looking for? Can't handle the heat, my friend? Okay, leave it with creepy Uncle Lester. Hello, girl. What's going on?
Vad fan ska hon? Who? Hittar Lars. Där skubba. Lugg skubba. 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 Fick Black gratis. Black skubba fick jag gratis. Busigt. Och pink. Pink också. Jag ska köpa den här. Köpa den här. Pink ska jag köpa. Lalalala. Skubba. Lunka. Ska jag spara den här förut. Ska jag spara den här förut. Köp en ny direkt. Rosa. Jag har råd. What the hell? Kostar 100 000. Köp en ny direkt. Oj. Do you know how hard it is to source high quality plastic explosives these days? Because if we're taking on that vault door, we need the good stuff. The last batch from my usual supplier got picked up by some salvage crews working shipwrecks off the coast. The silver lining is they leave their stash on the ocean floor overnight. I guess they figure no one's so crazy or stupid enough to steal it. And that, my friends, is where you come in. Spräng gubbar. Inte smyga här. Fan, klocka med allting! Inte allting funkar. Kör då. Med flyg. Framme. Spräng, gubbar. Okej, I guess we're not the only crazy or stupid ones in town. Because if that's the job description, you can bet Merriweather is gonna apply. This doesn't change the plan, though. Avoid them. Shoot them, feed them to the sharks. I don't care. I've arranged for some scuba gear to be left nearby. I assume you don't plan on holding your breath. Ah, helicopter, we boy. Helikopter framme. Fan, skjuter på mig då! Skjuter på mig galningar. Fan, skjuter bitar. Fan, skjuter på mig. Jävlar, skjuter på mig. Båten, jag vill inte springa. Fan, skjut på mig nu bara. Fan, skjut på mig. Jag skjut på mig hela tiden bara. Så, skjut på mig. Gud, jävla på mig. Springa allt, vad är det? Springa allt. Här är hon. Frågetecknet. Runk, frågetecken. Jag är redan runkigt. Jag ska hämta den. Vad är det här? Här är en grej här. Det är lätt att hitta den här grejen. Här är det. Också en grej. Jag har köpt den här i onödan.
Shop direct to the car. Controller, yes. Scroll on, scroll on. Trappando. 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 Stege. Kolla stegen alltså. Ah, skjut någon! Skjut en gubbar. Skjut gubbar, kom här. Ah, skjut gubbar. Skjut gubbar, se där! Fan, skjut gubbar! Ner då, för helvete, ner då! Ner i vattnet, för helvete! Skjut en gubbe, ner då. Dyk ner igen. Satan, skjut gubbar. Skjut gubbar. Jävlar. Salt, skjut dig. Var ska du upp någonstans? Fanns ingen steg jag fick se in. Stranden. Strandlunket. Prep. Ser du kör? Neo, ha en bra dag.
sono. もう一回だね。 Slirig. Säljer Ladda.
fumo, no. Ragazzi, come vuoi adesso? Questa cosa non è una cosa. Cos'è? Sono che sto. The publisher. The publisher. I invite. Oh, oh. The friends session.
さよなら。エンサウナピトピトピトピトピトピトそれだけだな。さあ、うん、引いた。お酒飲まそう。そしたらターンがある。そしたらお金がある。ラララララ、お決まりです。ナンバーリバッテッツ。Jag åker bara ner direkt. Funkar då. Ser jag måste vara ensam, det var inte annars. Det var bra att vi kan köra, för jag är ensam. Jag är ensam, det gick bra som helst. Det är bra som helst, det är bra som helst, det är bra som helst. Det är bra som helst. Jag svänger alltid för mycket. Fan! Svänger alltid för mycket.
Där! Man börjar från början igen. Det är om härifrån igen. Dumt. Man måste börja om härifrån. Så börja om, börja om från början igen. Jag ska lägga checkpoint emellan här.